Neuropodden i Orsa i Dalarna. Här i Folkets Park så kommer alldeles strax en stor konsert hållas. Det är Anna-Karin Bengtar som fick diagnosen MS, multipel skleros, för ett knappt år sedan. Och som har gjort nu en storsatsning på att få in pengar till forskningen om MS just. Och hon har lyckats engagera musiker och körsångare från hela den här trakten. Och alldeles strax så kommer konserten att börja. Och allt som samlas in i pengar här nu, den här konserten, kommer att gå till MS-forskningen genom Neurofonden. Alldeles egen MS-skala. Det är ni som gör det möjligt att hjälpa forskningen på trav. Ni hjälper till tillsammans med alla som är på scenen och i köket, på parkeringen, överallt. Alla som har sponsrat och hjälpt till. Ingen får någonting betalt. Men ni gör verkligen skillnad. Mina damer och herrar, det är en stor, stor applåd för Anna-Karin Bengtar. Det är helt fantastiskt att få vara här och helt fantastiskt att se det här engagemanget. Och vilka är då Neuroförbundet, undrar ni kanske? Jo, det är ett förbund som arbetar för personer med neurologiska sjukdomar, varav MSU är en. Det gör vi till stor del genom våra medlemmar som finns över hela Sverige. Vi har nästan 13 000 medlemmar och 100 lokalföreningar. En viktig del av vår verksamhet är ju också att vi stödjer forskning, och det kan Roger mycket mer om än jag. Det kan nog bli bra. Och så kommer vi hit och det är kö utomhus mer än en timme innan galan börjar. Och här inne sitter ni på plats mer än en halvtimme innan galan börjar, och känna det engagemanget och välviljan som ni utstrålar här. Det känns helt fantastiskt. Jag är jätteglad att ha getts möjlighet att få delta här idag. För inte allt för många år sedan så kunde neurologer, det är de som behandlar neurologiska sjukdomar som MS, de kunde bara fastställa en diagnos. Det fanns inga behandlingsmöjligheter, utan man kunde bara konstatera att du har MS och du får leva så gott du kan med den sjukdomen. Men forskningen har på senare år gjort så att idag finns det bromsmediciner som kan sakta ner förloppet i sjukdomen och lindra symptomen. Men det finns ingen bot, och det finns ingen som vet varför några får sjukdomen och andra inte får det. Så att de bidrag vi får in här idag är oerhört värdefulla. Neurofonden förvaltas utav Neuroförbundet. Vår forskningskommitté, som består i huvudsak av neurologer och professorer inom neurologi, får varje år in ungefär 100 ansökningar om olika forskningsprojekt. Ungefär hälften utav de här ansökningarna kan vi ge bidrag till. Och det är ungefär 50 stycken då, och utav de 50 så är ungefär 25, eller någonstans mellan 25 och 30,
går till projekt som är inriktade på att forska om MS och dess orsaker och behandlingsmöjligheter. Så att det här som nu samlas in på den här galan, det är oerhört värdefullt och kommer att betyda väldigt mycket för forskningen imorgon, och förhoppningsvis så kan det leda till att man kan få klart i varför en del får sjukdomen och kanske i framtiden även kunna bota den. Tack! Fantastiska jobb ni gör. Vi kommer att få se mer av Roger och Håkan mot slutet av galan. Då ni kommer få lite cash till er verksamhet. Thank you.
och säga så här. Vad är det nu för pryl som du har tagit med dig hit ikväll? Son. Det är en liten son. Andersson kanske inte. Nej, men det var kul att höra. Men hörru du, då ska vi fråga lite grann. Är det här ett loppisfyrd eller arbetslös? Det är ett litet fint loppisfyll, jag kan hålla med dig. Men vad är det för årsmodell på den här? Kan det vara ett litet 90-tal? Nej, det är en 70-tal! Det är en 70-tal över det här. Trevlig sata. Lille mor. Nu ska vi ta och titta lite närmare på ditt lilla loppisfyll det här. Nu ska vi se. Vi ställer honom här så. Så börjar vi längst här uppe. Det brukar börja uppifrån och gå ner. Då kan vi konstatera att här finns ingen päls kvar. Nej, här var det ingen päls kvar. Nej, men det är ganska fint för det är originalfärdigt det här. Det är det, ja. Och det är inga stora krackeleringar. Det är bara lite patringar här som behövs på den här. Sen tittar vi lite grann i lilla mån. Då går vi ner, rätt ner så här. Då kommer vi fram till öronen här. Och de är helt oanvända. Det här, de är helt oanvända. De här är inte använda någon gång nästan. Så tittar vi här, två vackra fina ögon, den lilla raka näsen. Men här har vi något som har varit använt. Pratar mycket. Ja, jag kan se det som tydliga saker här. Sen går vi ner så hit med de raka axlarna. Två stycken raka fina armar. Det är mer päls på armen än på huvudet. Du kanske har ramlat ner det. Det är jättetokigt. Men du vet att man behöver inte vara med. Ingen hår här. Det brukar vara hår på armen, på bröstkassen här. Och så bak i rumpesbräcken här. Jag sitter pälsen in emot. Så det är inte orolig, han har päls där. Nu ska vi titta lite närmare här. Vi går rätt ner, de brukar ha två långa fina ben. Och rakt ner. Det var... Lillemor, det har hänt någonting här. Han är ju julbent, vet du, Lillemor. Det här, och det brukar kunna dra... det brukar kunna dra ner lite grann det här. Du vet vad man säger om de killarna är julbent? Nej. Allt som är oviktigt sitter inom parentes. Åh, vad underbart! Men vi ska titta lite närmare, jaha! Och då har vi kommit fram, nu har vi gått igenom den lilla 70-talspjäsen här. Och då börjar man undra. Ja, det var det någon som sa, vad kan man vara iväg? Vad kan han vara iväg? Lille mor! Nu ser jag trolla tecknena börjar snurra in här. Jajamän! Nej men naturligtvis, du har ju en otroligt vacker pojken här. Det är fantastiskt. Du ska vara riktigt rädd om honom. Inte dalta eller sätta på någon jävla piedestal någonstans. Se till att han jobbar ju rätt för sig. Vad ska vi säga för pris? Säg inte för dyrt nu. Någon miljon? Någon miljon? Du får nog ta bort ett par, tre, fyra miljoner. Nej, men det är klart. Det är fantastiskt. Det är ett underbart pjäs. Var rädd om honom. Och vill du sälja honom efteråt så kan du träffa honom. Nu är det ju dags. Det här roliga slutet. Och naturligtvis ska Anna-Karin säga hur mycket hemma skada har dragit in. Jag vill först rikta ett stort tack, för ni har verkligen hjälpt till. Sen finns det just nu här i lokalen, finns det ju bössor. De har vi dock inte räknat just nu. Men resultatet hittills, och det kan ju bli mer om ni lägger ännu mer när ni går härifrån sen. Men summan är alltså 127 000 kronor.
jag hade rätt när jag stod där vid busshållplatsen i morse. Det blir en bra dag, det blir en fantastisk dag. Som ett, bara ett litet bevis på vår tacksamhet för ditt stora engagemang och att du har arrangerat den här galan, så vill vi överräcka en liten gåva till dig som du kan använda. Och det är väldigt mycket brintid, och varje gång du använder den så tycker jag att du ska titta tillbaka på den här fantastiska eftermiddagen och kvällen som är ditt verk. Och alla andra som har varit med förstås, men framförallt du, Anna-Karin. Tack så hjärtligt för den här galan. Som har ställt upp på alla möjliga olika sätt. Körer, musiker, alltså, och fika, biljettsförsäljare och kökspersonal och parkeringsvakter och snöplogare och ja, och Krille Eriksson, ja. Inte nämnt ens en gång. Titta vad ja. Finan är där borta. Ljud och ljus, Krille Eriksson. Och ett stort tack till Paula Production som är här och kommer föreviga den här kvällen åt mig med foto och film. Och annonsföretag, Kompassen och alltihopa. Jag kan inte, jag hoppas jag inte har glömt någon. Så, och tack så jättemycket. Anna-Karin, det är vi som ska tacka dig. Nu är det klart. Nu är det klart, nu ror det händer. Och det är bra. Ibland är det man som lyfter upp den. Inte gråta nu, inte du. Nej, inte ens. Jag kommer överens om det. Ja. Ibland behöver man någon som lyfter upp en. Det är så. Titta fram på dig. De är här för din skull. Titta här. För din skull. Och den här sången, den ger vi till er. Var och en av er som behöver lyftas upp på ett eller annat sätt. Tack för ikväll och tack för att ni kom. When time will come.